Jag heter Tanapata Tong, men jag kallas för Nino sedan jag kom till Sverige. Jag fick mitt smeknamn Nino bland annat för att mitt riktiga förnamn blev lite svårt för de svenska eleverna och lärarna att uttala. Så de fick kalla mig för Nino istället. Den andra anledningen är för att i Thailand så har man tre namn. Förnamnet och efternamnet används i till exempel skolan och på jobbet. Sen har man ett namn, eller ett smeknamn som används på fritiden. Och mitt thailändska smeknamn var No. Och det var ganska likt Nino, så vi bestämde oss för att kalla mig för Nino. För de som inte vet så har inte jag alltid haft det här namnet Tanapat, utan mitt riktiga namn som jag var född med var Kasitin Boleng. Varför jag bytte mitt förnamn Kasitin till Tanapat var bland annat för att Kasitin rimmade på jaktyktin, vilket betyder ska på foten upp i käften. Och i med det så blev jag retad för mitt förnamn i lågstadiet. Och när jag och min mamma skulle byta vårt efternamn från Boleng till Tatabong så passade jag på att fråga om jag kunde byta mitt förnamn också. Nu när jag tänker tillbaka önskar jag vara stark nog och skulle behålla namnet. Samtidigt så tycker jag att Tanapat är ett ganska fint namn också. På tal om att byta namn så har min pappa bytt sitt namn för ungefär 5 år sedan från Suntan till Sunti. Men alla har kallat honom för sitt smeknamn Pom. Mamma är den enda i familjen som har inte bytt sitt namn. Kanske för att min mammas namn enligt mig låter ganska vackert. Hon heter Apantri. Hon har väldigt många smeknamn bland sina vänner och släktingar. Så jag vet inte riktigt vad hennes riktiga smeknamn är. Men nog med namn i alla fall. Jag föddes i staden Khon Kaen som ligger i nordöstra delen av Thailand. Och där talar de sitt eget dialekt som heter Isan. Från då jag föddes tills jag blev 5 år bodde jag i en by som heter Non Som Bon. Där bodde jag med min mormor och min låtsasmorfar. Min mamma och min moster jobbade då i Bangkok och de brukar komma och hälsa på ibland med nya leksaker. Men de kunde inte stanna så länge. När jag blev 4 år gick min låtsasmorfar bort på grund av alkohol. Och det var första gången jag bevittnade en familjemedlem som gick bort. Då jag fyllde 5 år flyttade jag till Bangkok och bodde på den schweiziska ambassaden med min mamma. Jag gick på dagis i 6-årsklassen fast jag var 5. En dag då jag hade slutat dagisen så kom en man fram till mig och sa att han var min pappa. Jag fattade ingenting men han tog mig hem till min mamma och sen dess har vi liksom levt tillsammans. Det finns en historia bakom varför han dök upp just den dagen, men jag kan tyvärr inte ta upp det här. Hur som helst så vet jag att han är min riktiga pappa och världens snällaste. När jag blev 8 år bytte jag till en kristen skola. Där gick jag mellan ettan och mitten av trean. Men vi bodde fortfarande på samma ställen i Bangkok. Ungefär ett år efter det fick mamma jobb här i Sverige och hon skulle få åka hit för att jobba i den schweiziska ambassaden. I och med att mamma åkte så kunde vi inte bo kvar i Bangkok så jag och pappa åkte tillbaka till Khon Kaen. I och med att vi skulle få åka tillbaka till Khon Kaen som låg på den nordöstra delen så fick jag lära mig en ny dialekt. Och i den thailändska dialekten skiljer sig inte bara på att det låter annorlunda utan de har ersatt flera olika ord också. Jag fick börja på en ny skola där alla förstod mig men jag förstod ingen. På grund av att jag talade Bangkok-dialekten och de talade Isan-dialekten. Skolan låg in i samhället och pappas byn låg in i skogen slash djungel. Där fick jag träffa alla från pappas släkt och bara några månader efter att jag flyttat dit gick farfar bort. Och det var första gången jag såg min pappa gråta. Under samma år fick vi ett samtal från mamma att jag och pappa skulle få åka till Sverige. Jag var 9 år och jag kommer ihåg att jag grät på telefonen och bad att pappa inte får åka med. Men det tog inte länge innan vi satte oss på planen mot Sverige. Att få komma till Sverige var som att komma till en helt ny värld. Jag vet att ni aldrig hört någon säga det innan men det var liksom så. Allt var såklart helt annorlunda här och här i Sverige skulle jag inte bara lära mig en ny dialekt utan jag skulle få lära mig ett helt nytt språk. Ny kultur och framförallt lära känna västerländska barnen. Jag kom till Sverige den 12 augusti 04. Då bodde vi i den österrikiska ambassaden på Östermalm och jag gick i
Engelbrektsskolan som låg ungefär 200 meter bort. Vi bodde där bara i 5 månader, sen flyttade vi in hos några andra filippinare som delade hus med en svensk familj ute på Lidingö. Där bodde vi ungefär 4 månader. Det enda som jag kommer ihåg där, från det stället var att de åt frukost. Efter Lidingö flyttade vi in till en trea i Alby. Alby kan vara en av de mysiga ställen jag bott i. Alla som bodde i på den högshusområden som jag bodde i, vi var som en stor familj. Det var också Alby då jag och min pappa såg snön för första gången. Jag kommer ihåg att mamma väckte min pappa vid 5 på morgonen och sa titta genom fönstret. Jag och pappa tog på oss jackor och sprang ner till lekplatsen och hade snöbollskrig, det ägde. Dock blev jag lite besviken på att snöflingorna var så små. Jag hade alltid förväntat mig att det skulle vara stora snöbollar som man brukar få se på Disney-filmerna. Jag lekte med barnen som bodde där på helgerna och det var första gången sedan länge jag kände att Alby var mitt hem. Vi bodde där bara i 2 år innan vi flyttade in hos en man vid namnet Robert i Årsta. I och med att jag bodde i Alby i 2 år så talade jag i det som kallas förortsdialekten. Och när vi flyttade in hos det här Robert, och det första Robert sa till mig var att jag var tvungen att lära mig den normala dialekten. Han sa typ att det är väldigt viktigt ifall jag ville ha jobb in i framtiden. Och ännu en gång skulle jag få lära mig en ny dialekt. Sjukt nice. Vi bodde i alla fall 3 år i Årsta och det var Årsta som, eller det var där i Årsta som jag fick träffa min nuvarande brother from another mother, Tim Koristov. Han äger. Efter Årsta blev det Älta, en mysig liten tvåa med egen TV och 100 kanaler. Det jag älskade med Älta var att jag kunde ta hem mina vänner jag ville och det kunde inte jag göra förut. För övrigt var Älta relativt lugnt ställe och jag brukade ta hem mina polare, det låg nära Hellasgården och Flatenbadet. Och på sommaren brukade några polare faktiskt bo hos mig och vi brukade dra och bada liksom. Det blev 2 år för Älta och nu bor vi i den första bostaden, österrikiska ambassaden. Och jag har eget rum här, huset är väldigt stort, vi bor här gratis och bla bla bla. Men det jag hatar med det här huset är att jag inte får bära hemnyckel, utan varje gång jag ska hem måste jag ringa på dörren och be min mamma öppna dörren. En annan sak som suger också är att jag inte får ha modem internet, utan jag, eller alltså så här, att jag inte får bredband modem eller vad det nu heter. I alla fall den som går snabbt och är stor. Utan jag får ha det här mobilt bredband som är långsam och liten. Men i och med det så bor vi här gratis och det underlättar mina föräldrars ekonomi, vilket gör dem lite gladare. Och när de är glada så är jag glad. Jag har flyttat sammanlagt 8 gånger och gått på 6 olika skolor. Detta gör så att jag ibland tänker att jag inte riktigt tillhör något hem. Att varje gång när jag har hunnit börja känna mig hemma så har vi liksom flyttat runt och då börjat om från början. Och det är ingens fel, men det skulle vara skönt att liksom ha ett hem där man får ha hemnycklar och stora modem, bredband och kunna sätta tapet på min vägg för en gångs skull. Jag har alltid haft flera drömmar, jag har alltid velat vara olika saker som pilot och fast jag är skygghöjdrädd. Jag har velat bli fotbollsspelare, simmare, rappare, boxare och så vidare. Men jag har inte lyckats något med mina drömmar än så länge. Jag har inte heller riktigt lyckats med någonting alls egentligen. Jag vet inte riktigt om det är för att jag inte riktigt hittat min grej eller om det är för att jag har gett upp innan jag har hunnit bli något. Alltså min absolut största dröm just nu är att lyckas med någonting som jag liksom bestämt mig för och att inte ge upp mitten av processen utan jag ska ta mig hela vägen utan några ursäkter. Det målet är ändå, alltså det målet just nu är okänt, men att lyckas med någonting är typ det jag strävar efter mest just nu. Jag uppfattar mig framförallt som en väldigt nyfiken person. Jag tycker om att prova på
nya saker och lära mig nya saker och sånt där. I och med att jag har flyttat runt mycket så jag anpassar mig till flera olika kulturer och jag kan säga att jag lär mig ganska snabbt och inte har så svårt att anpassa mig till en ny miljö. Jag brukar tänka på att jag inte har någon talang eller att jag inte är extra bra på någonting. Men efter att jag har skrivit det här har jag märkt att de få saker som jag är bra på räcker för mig. Att kunna lära mig snabbt och anpassa mig enkelt till ny miljö och lära mig språk. De sakerna kan jag ändå ha alltid användning för resten av mitt liv liksom. Och när jag har bytt namn så brukar jag tänka på att de olika namnen jag har haft har sin egen kapitel i mitt liv och betydelse. Namn i huvud taget har liksom sina egna betydelser, men enligt mig så har de mina egna betydelser. Kassitin Bonleng, han var den där korta killen som blev retad för sitt förnamn. Han är de två andra polare som han alltid hängde med och busade runt efter skolan i Bangkok. Kassitin Tatavong gick på en kristen skola i Bangkok och kunde någon ramsa på Bibel typ. Han tyckte att radiostyrda leksaker var det bästa som fanns i hela världen. Tanapa Tatavong var bland annat en djurvän. Han tog hand om sina kossor och hönor och han älskade fotboll fast han var jättedålig. Och han fick aldrig vara med och spela fotboll på rasterna. Han blev till och med glad ifall han fick sitta som en ombytare fast han aldrig fick liksom spela heller. Nino är den där killen som tycker att han är fett krall fast han inte alls är det. Han tycker om att lyssna på Waka Flocka och Soulja Boy. Han tycker att de är sjukt tung. Nu brukar chilla med sina boys och hänger i orten. Sen så drar han och träffar upp sin flickvän som är helt sjuk underbar. Och här har vi en bild på familjen Tatavong då. Jag älskar den här bilden, den är så jävla nice. Man ser att jag liksom alltid sett cool ut sen jag var liten. Tack för mig.